Hallå! Det här är Vinden Podcast från Kåsa i Varberg. Jag heter David Kalitski och här försöker jag ta reda på svaret på några funderingar som jag har om svensk surf. Dagens fråga är när får Sverige sin första vågpool? För att hjälpa mig att ta reda på det så har jag bjudit hit någon som faktiskt jobbar med att göra just det här till verklighet. Han heter Joar Båtelsson. Välkommen! Tack! Hur är det läget? Ja, det är svinbra faktiskt. Generellt hösten gillar jag. Så att ja. Det är mysigt. Härligt. Du, surfar du någonting själv? Ja, så mycket tar mig för att göra. Jag kastar mig gärna i vattnet. Ja Även i Sverige och utomlands eller? Ja det började utomlands men nu när, man, när jag bor på västkusten så är det fler dagar här såklart. Ja. Men du kommer från norrifrån från början eller? Uppvuxen i Östersund på Frösön som är viktigt att säga om man är därifrån. Och har vi spenderat större delen av mitt vuxna liv i Åre. Jämtländska fjällvärlden. Skid, skidor eller snowboard? Eller? Ja, det är roligt. Det är skidor som har varit min grej både som självutövare och jobbar för landslagsverksamhet och så vidare. Men när jag var som mest aktiv i den unga karriären och skulle börja ett skidgymnasium så ville jag inte göra något annat än åka bräda. Det stack ju i ögonen eh, hos många. <laughs> okay. ja, så du har grejen i dig i alla fall? Ja absolut. vi är ju faktiskt För någon vinter sedan så åkte jag nästan bara bräda och det, var, det är helt fantastiskt. Jag älskar snabbord Och surf blir mycket kring Varberg då eller? Ja, till och med så lokalt så lejet eh, i första hand. Jag måste ut och upptäcka mer. <går> du håller dig kring hemmastranden. Hemma ja, men lite så här korta vägstick eh, när, när, när det passar för familjen. Eh, uh -huh. Men nu börjar de vara så eh, sugna på att dra med på äventyr eh, själva. också. Uh -huh. Kan du inte berätta lite om det här uh, Nordic Wave Project som du är uh, inblandad i? Vad är det? Men det är i grunden en, en dröm om att ha lite mer eh, consistent surfing i, i närheten. Och, eh, den här tanken har väl funnits eh, under ganska många år i den här regionen. Och det har gjorts en del försök. Eh, jag vet inte hur långt de har gått men eh, uppenbarligen ingen våg eh, som står här. Nej. Eller pool. Eh, så att eh, Vi eh, är väl ett gäng på fyra eh, grabbar som tog tag i den här frågan igen för ett par år sedan eh, och försökte göra läxan på rätt sätt. Vi är ganska duktiga på destinationsutvecklingssidan och tillståndssidan och så vidare för miljöbiten. Eh, eh, så att, eh, jag tror att det är där man bör göra sin läxa innan man går på det roliga. Liksom. Vart börjar man? Det känns som ett alltså Mount Everest. Vi vill ha en pool i Sverige i Varberg. Hur gör man? Det här är ju, det. är exakt det. Det, vi, vi är nog inne på tredje året nu och gräver fortfarande i sandlådan eh, och tittar upp mot toppen. där. Men, uh -huh. eh, vi, vi började att själva definiera lite så här potentiella platser om man utgår ifrån både tillgänglighet, eh, besöksflöde och eh, strömtillgång och vatten. Alltså Som tre basic grejer egentligen. Uh -huh. eh, och eh, där har vi utvärderat ett antal platser runt om i Halland och genom det också kommer kontakt med både markägare och kommuner och andra intressenter kring markexploatering. Okay. Börjar man i den änden eller går man liksom till de här vågpolsutvecklarna och, och snackar med dem? Eller har de inte kommit? Jo, vi, vi har haft kontakt med eh, vågpulsutvecklare hela vägen egentligen. Eh, och vi har fått lite mer och mer. Och, men den batchen av information man får från dem är ju liksom en ganska eh, dels kryddad version förmodligen för att man ska vara intresserad av att välja deras alternativ. Mm. Men eh, utmaningen blir att omsätta det i liksom våran verklighet. Mm. Eh, har vi lika många öppet månader per år? Hur det ser det ut med eh, besökarantalet och så vidare? Eh, men det, det är liksom man måste nog hålla de där spåren parallella så att eh, man, man börjar någonstans i alla fall att utvärdera ja. platser och så springer man på typ någon nedgrävd Vikinga, krona eller någonting. Ska man glömma det? Eller så är det något, någon fisk eller något som man måste ta extra hänsyn till. Och det, vi försöker att verkligen vara noga med de bitarna för det, det här ska vara hållbart på, för framtiden. Mm. Vilka platser är det ni har kollat på än så länge? då? Vi har kollat runt jag kan säga att vi koncentrerar oss från äh, Varberg och äh, söderut. Ja. Äh, drömmen vore ju något i Varberg såklart. I och med att vi... Kanske lejer till och med. Ja, det, det är väl en utopi <laughs> i och för sig. Men, men, och vi tror inte att man nödvändigtvis måste liksom ligga där det naturliga finns. Äh, men inte heller för långt ifrån äh, civilisationen om man vill ha äh, Ja, lite beroende på vilket paket det är. Vi ser vågen som är liksom vår grund där allting bygger utifrån. Och som surfare och i surfcommunityt är det som kommer att vara det viktiga. Sen vet vi som destinationsutvecklare hur viktig den övriga delen är med helheten för familjen. Exempelvis. Så vi, vi kollar ju på ett potentiellt upplägg med ett antal olika moduler där det är liksom bågen, är en del boende, mat, andra aktiviteter är andra moduler som kanske blir tyngre eller lättare beroende på vart den här potentiella platsen är. Just Det Och det finns ett gäng olika tekniker. Det har ju gått extremt fort känns det som sen liksom den här första i Wales. var väl där, va? som kommer ut på marknaden. Ja exakt, den Surf Snowdonia som faktiskt har blivit just tyngre på den här aktivitetssidan och okay. är mer en äventyrspark nu med en våg än att det är en vågpark med lite boende. Ja. Är det Surf Snowdonia som är den mest rimliga samarbetspartnern? Wave Garden kallas den va? Exakt, de jobbar ju med en tidigare version av Wave Garden upplägget där och den, de senaste som har etablerat sig är den COVE-varianten. Eh, där loppar det upp diverse varianter runt om i världen nu. Eh, sen finns det lite andra intressanta eh, möjligheter med Endless och ja, det, är en, det är en djungel där ute också. Vi försöker lyssna på lite eh, vågpolspoddar och mm. läsa väldigt mycket för att bilda sin egen uppfattning. Och, där har vi väl lite olika intresse i den här gruppen också. Ja. Jag är inte den nördigaste av oss där. <skratt> <Okay>. <skratt> väl, om, man, om man skulle lösa den här mark och miljöbiten, hela den pucken, hur ser det sen ut? Köper man då ett färdigt koncept från Spanien eller köper man licens att bygga det? Eller hur funkar det? Ja, men som det funkar så, så köper man egentligen ett koncept. där det, Köper man exempelvis ett Wave Garden-koncept så är de med i hela projekteringsbiten okay. och byggbiten och eh, även i uppstartsbiten. Så att de erbjuder personal på plats som backup för den befintliga personalen när man väl kör igång. Mm. Eh, och det, jag kan tänka mig att det är något liknande på övriga leverantörer också. men nu är ju Wavegarden varit väldigt framgångsrika i att sälja in sitt koncept också hos många. Mm. Jag hörde att de besökte Varberg för drygt tio år sedan. Ja exakt, jag tror att det var 2013. Jag har en, en kollega med här som faktiskt var delaktig i den träffen och det mötet där. Så mm. att det finns ju en lång historia och det har ju hänt mycket sedan dess även för dem om man ser. Ja, för det var deras första teknik som var aktuell då gissar då jag. Ja exakt, eh, jag gissar det. Som nu ser lite annorlunda ut. Vet du vad som hände då och varför är det den ut i sanden? Eh, äh, Nej, inte detaljer. Det finns eh, de som vet mer än, mer än jag där. Men eh, jag, tror att man, eh, jag tror att det krävs så pass mycket att göra liksom hela den här grundläxan. Så att någonstans kanske energin tar slut. Eller så går man för djupt in på ett alternativ och sen om det inte håller hela vägen så kanske det är för tungt att börja om på flera. Så vi försöker ha ett antal potentiella platser i, i loopen och jag ska säga att vi är fortfarande i början på resan ja. eh, om man ser den i sin helhet. Har ni snackat med kommuner och så? Eller? Ja det har vi. Vi har bra kontakt med, med två kommuner eh, i Halland och det är ju Halland som vi ser som nära. Ja. Eh, och där finns ett väldigt stort intresse. Eh, det, det, det finns intresse ur destinationssynpunkt och där Halland erbjuder väldigt mycket av de aktiviteterna som kanske är naturliga. Det är naturliga utövandet att bada och hänga på en strand mm. eller det lagda rekreationsbiten med spa och hotell och så vidare. Mm. Men det vi saknar är ju mycket en, en tillrättalagd till eller tillverkad aktivitetsplats. Eh, Just det. Eh, typ ett Liseberg men kanske med en annan fokus mm. och det finns inget i Halland. Så att, eh, det är väl den pusselbiten som, som många definierar som saknad i destinationssynpunkt. Har de koll på vad en vågpool är, kommun? Personerna? Ja, det har de absolut. Ja. Eh, och eh, jag såg något, faktiskt något, eh, någon eh, undersökning om, eh, från de fristående företagen någon, någonstans också i destinationsutvecklings eh, eh, där, där en vågpark var, eller en vågpol var med som förslag eh, på hur man ska kunna utveckla Halland vidare. Ja, okay. mm. Så att det ligger väl ännu mer rätt i tiden och jag tror att med möjligheten att kolla på faktiska eh, nybyggda eh, anläggningar runt om i världen nu så är det kanske ännu lite lättare att visa en investerare vad som både krävs och vad det kan ge eh, och vad man behöver addera till för att få en hållbar produkt. Mm. För det är lite den trappan man går, man löser marken, man löser kontakterna och sen ber man om pengar, eller? Ja, eh, vi vill ju såklart prata med så många som möjligt. När vi, när vi jobbar i drygt två år lite så här undercover för att vi inte vill eh, slänga ut för mycket hopp ut i, i surfvärlden eller hos <laughs> grannarna. Liksom. Men nu är vi någonstans där, vi är fortfarande i början på resan, men vi, vi behöver prata med fler och fler intresserade som kan komma med sin input eller eh, kunskap. Vi kan inte allt själva, utan vi vet vad vi, vad vi kan och vad vi, vad vi saknar i liksom en, en hel projektgrupp framöver. Eh, så att, eh, nu, är ett, nu är ett bra tillfälle att börja prata om det här och vi öppnar för eh, både intresse och, och frågor och feedback. Jag hörde någon siffra då 2013 att det var 20 miljoner för att få den här licensen eller konstruktionen. Jag gissar att det är rätt mycket mer nu, eller? Jag tror att konkurrensen är lite högre också. och De har ja. lite fler aktiviteter eller projekt igång om man tar exempelvis Wavegarden eh, Så så Där finns det ju såklart olika steg i när man eh, skriver avtal och har en eh, sån licensavgift exempelvis. Eh, men jag tror inte att det är 20 miljoner uppåt per eh, Eller det är inte för att liksom gå vidare med tekniken. De måste ju fortfarande sälja den här nu och ha lite konkurrenter ha såna. Ja. eller kanske sidan om sig. Just Det Det kanske tillkommer kostnader också för att bygga den? Eh, ja en del, man skulle kunna säga euro på den siffran du sa för att, <laughs> för att bygga ihop det. Okay, Så ja. att, eh, det är helt klart en stor, stor konstruktion eh, och kapitalkrävande. men Jag är på något vis uppväxen, uppvuxen i skidvärlden och eh, har sett konstnärliga anläggningar och liksom tillrättalagd aktivitet på skidor eller snowboard under alla år och såg ju självklart det som en så här, varför ska vi inte ha det på surfet närmare än att åka runt halva jordklotet nu? Mm. Speciellt i, i liksom de tiderna nu med potentiella reserestriktioner eller miljösynpunkt eh, och så vidare. Har du varit i Wales eller i England och provat? Nej, jag har inte varit på någon av de här ännu, utan vi har en planerad resa med vårt lilla gäng. då. Ja. Nu så snart, så snart som möjligt, får se om jag har möjlighet att hänga med där. Bra, Men, bra konferens. Ja, superbra. Framför allt kommer det ju vara en bra konferens för eh, företaget att komma till Halland om vi får igenom det här Just det. och hänga på rätt ja. ställe. Men eh, i, i vårt gäng så har vi rätt många timmar i vågpool. Eh, i ryggen. Om man mm. säger. Så att, ja, vi, vi, vi vet i, i gänget vad vi pratar om. Ja. Och Mycket wavegarden då? Eh, I stort sett uteslutande wavegarden. Ja. Eh, olika eh, koncept Är det de som ligger i, i framkant tekniskt eller? Ja, eh, i och med att jag inte är konstruktionskunnig och liksom, den biten så är de duktiga på helheten tror jag. De, de har både en produkt som funkar. Ja. De har ett, ett arbetssätt att implementera hela verksamheten som funkar eh, och de är duktiga på att marknadsföra sig. Mm. De var ju lite eh, först på marknaden också så har haft det, den fördelen hela vägen. Eh, men eh, såklart de som konkurrerar kollar ju på alternativa lösningar eh, och det känns lite så när man läser någon mindre energikrävande. Någon kanske kräver lite mer underhåll. och liksom Man får nog hitta sin, sina viktiga punkter som passar kanske den geografiska platsen eller vattentillgången. Det är lättare att fylla om du har ett naturligt vatten nära med ett enkelt flöde än att du ska slå på kranen. Just det. Och då kanske det är lättare att välja en teknik där man kanske måste Tumma polen för ett underhåll och den andra inte exempelvis. Ja, ja. För Det är ju en sjukt stor liksom, eh, inverkan på ett område. Och, eh, även hur mycket energi den slukar i jag. Hur ser man på sådana grejer? Ja, men, eh, där, vi har fått lite eh, jämförelser om man säger eh, själva vågmekanismens eh, energiåtgång och så ja. vidare. Så i våra, I våra tolkningar så är det ju liksom motsvarande en av lyftarna i, i okay. eh, så att det, det är mycket ström och det, det, det kanske krävs men det är inte liksom hela tiden något som käkar. Så att vår dröm skulle såklart vara att hitta en någon typ av självförsörjning även på strömmen så att vi har ett, eh, hela biten. Liksom mm. med vattenreningsverk till strömförsörjning och allt inhouse. Skulle anläggningen vara öppen året runt då? eller Hur tänker ni där? Rent liksom, genomförbart eller tekniskt så skulle man kunna vara det, men jag tror att det är smart att planera in lågsäsong, kanske under ett kortare ett par, tre månader i alla fall, uh -huh. då man kan göra det underhåll som behövs eller utveckla området vidare och så där, uh -huh. utan att Påverka, påverka gästerna. Men vi ser ju att om man ska göra någonting i Halland så kanske vi måste tänka då eh, restaurangen eh, är den bärande över, under övre tid om det är relativt stadsnära då kan det ju vara liksom ett besöksmål där man åker och käkar. Vi kanske har ett coworking space där företag kan hyra in sig. Mm. Eh, det kan vara konferenser i stort sett året om som en vilken aktivitetspark som helst eller, eller om man ser hotelldelen som fristående också. Det, det får vi ju utvärdera lite beroende på vilken, vilken plats som i så fall blir aktuell. Mm. Vad tror du om målgruppen för en sån här vågpool? Tror du att det är bara de redan bitna surfarna eller riktar ner till mer nybörjare som inte har upptäckt surfing? Om man, om man läser på lite om surfing generellt nu så är ju den stora massan nybörjare eller i eh, alla fall i, i första halvan av sin surfkarriär. Ja, jag känner att jag kommer stanna där resten. Ja men exakt. <laughs> ja, men, man kanske kan säga att man är erfaren med tid i ryggen också oavsett hur coola trick man gör. Men ja. eh, vi tror ju definitivt att en målgrupp för en, en eh, vågpool eh, är eh, från nybörjaren upp till de som är riktigt är inbitna där man mm. kanske har lite olika möjligheter att erbjuda aktiviteter kring det där. Men familjen kommer ju vara jätteviktig för oss. Mm. Oavsett om alla vill surfa eller inte så, så reser man ju mer och mer så, i alla fall den breda massa. Ja, verkligen. Tror du att det kommer vara liksom en framtid där poolsurfing är en grej, havsurfing är en grej eller kommer det liksom fläta samman. Ja, men de, de snackar om det, de som är eh, mer inne på området också med tävlingar och så där och att det kanske liksom det blir för tillrättalagt. Jag tror att med tekniken så kan man ju bygga in rätt mycket ovisshet i, i vågorna även fast du vet att det kommer en våg. Eh, men jag tror att det är en fantastisk möjlighet för, för fler att lära sig under kontrollerade former där man faktiskt kan lära sig att surfa att ta med sig ut i havet där du annars eh, kanske inte når, når ända fram. För Det krävs så mycket rätt förutsättningar och så vidare och framförallt eh, säkerhetssidan också. Ja, det känns ju som att nybörjartiden kommer att kortas avsevärt om man har en pool att träna i. Exakt, jag, jag tror att det kommer gynna eh, surfbranschen eh, generellt. Eh, det är väl många som, som märker på, på surforter och sådär att det är rätt hårt tryck. Det kommer ju såklart att kanske generera att fler är där men det kanske är fler som blir bättre också. Inte droppa in på varandra eller vad man nu upplever som största problem. Så förhoppningen är ju att det här kan vara en skola till vet och etikett i, i surfen också. Ja, det kanske tunnar ut eh, folksamlingarna som är i havet också. Vet ja, men det kan jag göra om man göra om man erbjuder ett alternativ där man vet att man kan åka och surfa en timme och i alla fall få x antal vågor mm. och, och, och ge chansen. Så, så kommer man nog att kunna styra de som är med badare till badet. Liksom. Ja, just det. Vad skulle en timme kosta i Polen? Jag tror att de ligger någonstans mellan 500 och 1000 000 kronor per mm. session. Och sen om det är 30 minuter eller en timme eller lite olika tror jag. Och Hur många vågor pumpar de ut på en sån? Det, det är ett jäkla antal äh, vågor. Jag, jag kommer faktiskt inte ihåg exakt siffrorna på de olika teknikerna. Men, nej. Det är ju, nej men Fördelen med de konstgjorda vågorna och teknikerna är ju ofta att du kan ha en programmering. Så att är du duktigare så ligger du ju i början på vågen. Och är du mer nybörjare så kanske du ligger på skummet som, som blir på slutet av vågen. Just det, det blir som i läget. Ja men Exakt, eh, <laughs> fast kanske ännu mer markant skillnad på vågtyperna. På ja, lite bättre på utsidan. Ja, exakt. Uh -huh. uh, har ni någon förebild för hela anläggningen? så? Finns det någon som jobbar likadant i Europa eller världen? Eh, vi ska säga, vi kollar ju på de som ligger närmast och har som mest likt klimat som vi har. Uh -huh. eh, och Sen om det är England eller Ja, vi kollar ju på den nere i Schweiz nu, men, men där har vi lite svårt att förstå hur, hur de kommer att gå runt på, om man ser bara vågen eh, framåt. De har för lite grejer runt omkring mm. i direkt anslutning. Sen har ju Alaya Bay även en, en annan aktivitetspark, inte för långt därifrån, så de kanske har ett, liksom en helhetsbild av det. Men mm. eh, Det ska bli spännande att se de projekt som är igång runt med världen nu och se vad som ploppar upp för fler alternativ. Hur mycket gäster behöver man för att det ska gå runt? Liksom? Det vi ser ganska snabbt är att det krävs extremt många besökare på vågen mm. för att den ska liksom betala igen sig. Det är tvunget att hitta de här kringintäkterna också i helheten. och Jag tror att det är helt rätt om man ska fokusera på någonting här. Ja, vågen i sig skulle inte bära sig? Inte med den eh, höga kostnaden som det innebär att, eh, att bygga den. Mm. Eh, skulle du liksom inte behöva tänka på det utan du hade vågen då är det en jättebra intäkt mm. eh, så, såklart. Men mm. någonstans så ska ju de här eh, pengarna finansieras eh, för byggnationen. Jag hörde någon eh, siffra, det finns ju sådana flowriders lite här och där i norra Sverige. Att det var knappt värt att sätta igång den för att den gick back när man körde den. Typ. Jag kan tänka mig att eh, det är så utan att veta om det är ström, strömmen eller vad det är som mm. det beror på. Men, men om man tänker sig en, en sån här våg som en besöksdrivare i första hand. Oh. Sen eh, för den som är intresserad av att bara surfa, sticker ju dit och bara surfar. Men vi måste ju bygga konceptet där. Vågen är besöksdrivaren och det man snackar om. Och sen helheten blir liksom möjligheten. Finns det flera i Skandinavien som också är där och nafsar? Eller? Ja, det finns några till som är väl ungefär i samma fas som vi. Man, har gjort, eller man håller på att göra sin läxa och, och snacka med potentiella partners och se när man kan ta det vidare till nästa steg i Sverige då? Eller är det grannar? Jag vet att jag har några bekanta bollare som har snackat om något liknande i Stockholmsområdet eller att man i alla fall utgått därifrån och kollat på mm. runt om i Sverige och försöker hitta en annan vinkel på det. Men vi försöker hålla liksom öppen kommunikation emellan. Är det någon fler som har de här tankarna så är det bättre att vi bollar med alla och berätta vart vi ligger. Ja. För målet är på något vis att få, få till något sånt här i vår närhet. Ja. Eh, sen om det hamnar i Halland eller i, i Karlstad, det, det kanske inte spelar så stor roll. Nej. Det är fler norskar om, om det ligger i Karlstad. Ja, det, är sant. det är ju ändå unikt. Det skulle ju dra folk antagligen från både Danmark och Norge eftersom det inte finns någon annan närmare än, vad är det, Bristol i England va? Ja som är färdig så byggs en del eller påbörjat en del projekt i norra Tyskland också. Okay. Vi ligger ju helt klart på ett bra ställe med E6 som skär rakt igenom från hela Köpenhamnsregionen upp mot Oslo mm. och det vi har i Sverige där man är väldigt resbenägen. Så vi tror att upptagningsområdet är relativt stort och välbefolkat av intressenter. Ja. Absolut, Många surfsugna svenskar som får för lite tid i vattnet. Ja, men exakt. Hur ser liksom femårsplanen ut? Jag, jag skulle säga att vi i dagsläget försöker få till en oberoende marknadsundersökning. Och liksom någon som har gjort det här förut, det finns företag som har hjälpt till i tidigare etableringar och ha liksom bakgrunden på vad de har kollat på för underlag i, i de fallen. Mm. Eh, och Vi kollar på finansieringen för att köpa in den här tjänsten för att ha någon helt oberoende med den erfarenheten i ryggen. Eh, och ge, Hjälpa oss med underlaget både mot investerare och eh, eh, samarbetspartners generellt. Mm. Eh, för, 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 att, för att kunna ta nästa steg. Sen blir det ju liksom man hittar ett antal markytor som vi utvärderar. Man kollar liksom från gräsmattan eller jorden och neråt så att det går att faktiskt gräva och bygga det här. Ja. Och vart man tar vatten och ström ifrån exempelvis och hur man har lättast tillgång till området och vad man skulle kunna bygga runt omkring. Och därifrån så kan det ju vara en ganska lång process om det krävs detaljplansändringar och så vidare som det troligtvis gör på de flesta ställena i alla fall. Mm. Så att, eh, utan att ha ett liksom, spikat perspektiv så är det nog ett, ett år i liksom, markbitarna, ett år i, i tillståndsbitar och, och ett eller ett par år i att bygga. Så, så om man sammanfattar det och, och så måste du svara på frågan. Då Men, ska jag säga, när får eh, Sverige en vågpol? 2025 2025. Det känns jävligt tråkigt att säga 2025, men, men jag, tror, jag tror att det är bättre att, att hitta bitarna så att alla, allt faller på plats. Och Sen kan det gå ganska fort om man väl får ihop allting. Mm, det går fortare än man tror. 2025, det är bara fyra år bort. Exakt. Vi håller tummarna för att ni klarar att bestiga Mount Everest. Ja, det... det är ett imponerande projekt måste jag säga. Och ja, att det, blir det är ju, man sitter ju där och eh, tycker att man har tagit lite för stort hugga ibland. Och säga, men, <hör> vi vill att det här ska hända, eh, som jag sa, någonstans i vår närhet och vi tror att många, eh, vi har fått väldigt mycket positiv feedback och det är många som vill hjälpa till och, eller sätta oss i kontakt med rätt personer och så vidare. Mm. Så att, kan man bygga en struktur och en, och en, eh, en projektgrupp framåt som har kunskaperna, eh, men också intresset och hjärtat. Då tror vi att eh, det, det, det går att genomföra tillsammans. Det låter bra. Jag räknar med att den står färdig i lejet 2025. I lejet. <laughs> Jag tänkte som avslutning, ska vi leka en lek? Ja, det ja, Bra, jag säger tre stycken vågor. Konstgjorda och naturliga. Du får välja en som du ska surfa varje dag resten av livet. En som du aldrig vill surfa och en som du får testa en gång. Mm. Eh, vi börjar med Kåsa såklart. Eh, Surf Snowdonia som väl var den första vågpolen. Yeah. Eller Kelly Slaters Surf Ranch, Kalifornien. Eh, jag skulle nog vilja testa den. Kelly. Kelly. Var det en gång då? Eller? En gång. En enda våg. Äh, du kan få några vågor, men mm. en gång. Och sen var det någon aldrig och sen någon alltid. Exakt. Fasen, nu sitter vi här också. <laughs> men, men hemmasurf är ju alltid hemmasurf, så då är ju alltid Kåsar i så fall. Ja. Surf Snowdonia kan du skippa. Ja, men det, det blir för likt det vi ska bygga. Så att, Just det, du kommer ju ha den på prenumeration där sen. Ja. Ja, men exakt, det kommer, vara, det kommer vara lika kallt och jävligt här <laughs> <laughs> på vintern. Ja, Det låter bra. Du, tack för att du ville komma och snacka lite om det här. Ja, men tack själv för att jag fick komma, Jätte trevligt. Lycka till. Tack. Det här var Vinden Podcast. Följ oss gärna i sociala medier. På Instagram och Facebook heter vi Vinden VBG. Vi hörs snart igen hoppas jag. Ha det gött så länge.